God morgon internet, säger jag, och välkommen tillbaka till kanalen. Ja, idag är det söndag. Det är en ny härlig dag med strålande sol. Och jag har varit faktiskt i England, är ju tiden lite annorlunda. De är ju en timme efter oss, så att klockan 6:30 tyckte jag väl att det var rätt lagom att gå upp. 7:30 hemma. Så jag har riggat lite och tänkte väl berätta bara lite om dagen. Jag planerar att köra små vägar och följa sydkusten västerut. Så får vi väl se, jag har inte gjort någon större planer. Det är lite svårt här och köket vill värma på 9 trots att jag ställer ner den. Nej, så jag håller på att göra lite havregrynsgröt. Jag har blandat till lite hemma där jag brukar blanda in lite salt och lite kanel i havregrynen. Och så bara tillsätter man vatten när man sen ska göra gröten, så blir det lite mer. Jag tror faktiskt den får stå till sig lite så. Så det är rätt bra, tycker jag. Det ska bli spännande idag. Jag får titta här på kartan. Jag räknar väl med att det blir man ska inte göra det för... Ska inte räkna med så mycket, för det blir aldrig som man har tänkt kanske ändå. Men jag ska köra mot Portsmouth och sen vidare Corfe Castle till Savage. Jag tror jag berättade om det igår. Och så vidare mot Plymouth. Så får vi se. Sankt Ives. Man måste ju ha varit där i Land's End, det känner jag, när man är i England och har kommit så här långt. Vi kan ju se hur långt det är. Om jag skulle köra från Land's End. Det är ändå 30 mil. Det bär lite respekt med sig. Men jag tror det blir så idag. 30 mil kan jag nog klara. Jag har ju uppe tidigt. Jag har riggat av tältet som ni ser kanske. Jag vet inte hur ni brukar göra med yttertältet. Jag tycker alltid det blir kondens på insidan. Jag tycker inte det är så roligt att packa ner det i en påse. Så jag lägger alltid ut det lite så i solen och får det att torka upp. Men hur gör ni? Torkar ni av det eller hur gör ni? Eller det torkar nästa gång man packar upp det, eller hur tänker man? Ja. Det var väl det jag hade att säga. Då säger jag let's go! Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän.
jag kom ner från den här lilla gatan och trodde jag filmade när jag körde, men det gjorde jag inte. Någon konstig anledning. Men jag kom fram här till den här härliga stranden. Och där borta går en man med hatt och han stannade till. Riktig biker i 70-årsåldern skulle jag väl tro. Och vi hade ett riktigt trevligt litet samtal om ditten och datten. Det är väl sånt som gör dagen med att möta andra människor som berättar lite. Och ofta får man tips om du bör köra dit eller du bör köra dit. Jag vet inte om det syns på kameran, men där borta har vi Isle of Wight. Ja, ön som ligger här i alla fall. Så det är väl lite nice helt enkelt. Men nu är det väl dags att packa upp och köra vidare. Ja, här samlas man och lapar sol. Faktiskt rätt vackert område måste jag säga. Fina hills, ups and downs. Ja, här står jag med en kall Guinness och filmar och snackar och... Ja, fy för, de gick här den 5 maj och tänkte nu ska det ske. Och så blev det flyttat i juni såklart, 5 juni. Och så blev det flyttat till den 6 juni. En hel dag. Jag kan riktigt känna in hur det måste ha känts. Alltså det här med tidvatten är ju lite häftigt. Och det är klart när folk säger att det påverkar ingenting att det är fullmåne. Så kan man ju fundera lite grann hur mycket påverkar det inte här i alla fall. När månen rör sig. Men måste ju ändå röra sig om en... Ja, det är i alla fall 2 meter som det ska upp. Tycker det ser ut som. Till och med lite till. Oops, jag glömde en segelbåt på botten.
Ja, nu har jag hittat camping. Jag har varit och tagit ut cash för hon hade ingen cashmaskin. Och faktiskt köpt en liten macka som jag ska ha till soppan ikväll. Och så fick jag fatt på en öl också. För jag tror det är en rätt basic camping. Se hur det blir. Det är inte fullt så crowded. Men en mysigt litet ställe med en väldigt trevlig dam som i husvagnen där som gav mig lite duschpengar. Det var snällt av henne. Och här är sanitetsrummen. Och farmhuset ligger där bakom. Och nu ska jag slå upp tältet här. Tänker att om den solen går ner där så bör den gå upp på andra hållet, så är jag lite i skuggan. Ja, det blir bra. Jag vill visa här att jag har ju faktiskt vunnit mina resan. Så nu är de här och kommer att vara helt även imorgon bitti. Men gör ingenting. Jag spänner fast dem på hojen med lite remmar här och var, så får de fladdra i vinden och så är de snart torra. Så det känns väldigt skönt. Jag har ju inte med mig mer än sex par av allting, så nu börjar det kommit halvvägs i klädpackningen, så det är dags att tvätta upp lite. Det känns skönt. Det kan bli fint väder imorgon också. God kväll och välkommen till kanalen. Jag tänkte du skulle få lov att göra mig lite sällskap när jag gör kvällsmat. Det har varit varmt idag, det har varit 30 grader och jag har kört längs med sydkusten västerut. Och jag hade väl kanske inte först tänkt att köra riktigt så långt. Jag hade planer på att köra till stället där Band of Brothers väntade på att de skulle bli skickade över på The D-Day. Och det är en liten by som är väldigt liten som heter Hugh Pottery. Och så det var ett mål. Så skulle jag titta lite på stränder och jag skulle titta lite på hur det ser ut längs med kustlinjen helt enkelt. Så jag har pendlat, kört lite motorväg, sen kört småvägar ner, tittat i hamnar och kört upp igen och kört lite mer motorväg. Det tar ju alldeles för lång tid om jag skulle kört småvägar hela vägen. Så första dagen körde jag ju ungefär 20 mil. Och då körde jag mycket småväg. Idag har jag faktiskt kört nästan 50 mil, 47 mil tror jag. Och det har varit rätt så mycket köbildningar och rätt tradig kökörning för att som sagt det är ju holiday och det är väldigt mycket folk round and about. Så det är mycket trafik, svinmycket trafik och det har varit köer i, jag har kört i sån lane splitting med 10 000 bilar tror jag. Hållit på med lane splitting i en halvtimme liksom. Helt sanslöst. Men nu har jag varit och tittat på Pottery och sen bestämde jag mig för att jag ska faktiskt köra till, heter det West End? Det heter det inte va? Lands End. Nu kokar det lite mycket här kan jag tycka va? Och jag köpte även en sån här liten frukostmacka. Och ha till min delikatessoppa. Nu ska vi se här. Det är en sån här podravka. Den hade jag med mig när jag körde till Istanbul i fjol. Så den vet jag att det är en fantastisk soppa. Oxsoppa. Ska vi ha ett långkok här. Då ska vi se här. Låt koka i 5 minuter. Ja, då får vi nog titta på vad klockan är. Då får det koka till halv. Så spagettin blir riktigt svullen och fin.
Men jag kan ju tjuvstarta lite på den här förrätten så länge. Jag har träffat mycket trevliga människor idag. Jag träffade rätt tidigt i morse en engelsman som hade ett stort Triumph på bröstet. Så kom han fram och så sa han, kör du själv? Ja, så det gör jag. Jag vet hur det är. Då vill man ha någon att snacka med. Så jag tänker jag kommer bort här och pratar lite med honom. Han kanske har varit själv nu 3-4 dagar. Ja, så illa är det inte. Det är många som kommer fram och snackar och frågar. Så det är helt okej. Ja, pratar vi lite grann. Han körde Triumph, men han körde Ducati och han körde Pirelli, men inte Pirelli, Benelli. Alla möjliga med hojar. Han var nog en riktig biker. Han skulle köra till Spanien med sin fru. Nu gjorde han så att han körde och sen så flög hon. Körde de lite grann när han var framme. Nu flög hon hemåt så körde han hem. Det var rätt smidigt. Så då kan hon ta med sig grejerna. Och så kan jag travel light. Ja, det är verkligen någonting att tänka på. Jag träffade ett par som introducerade mig till vinäger på pommesen. Vi stod lite och pratade och de hade varit och köpt en fish and chips. Och så frågade jag om det här med vinäger. Så har ni alltid gjort det här i England? Ja, det är tradition. Det är sedan gammalt. Det är jättegott. Det är lite syrligt. Vill du prova? Ja visst. Kan jag ju. Jag fick testa där och snaskade i mig lite av deras pommes. Det var jättegoda. Det var både lite salt och så det här lite syrliga, nästan lite citronhållet. Så det var hur bra som helst. Ja, sen så när det var köbildning efter en halvtimme kände jag, nej, nu måste jag köra av och sträcka på mig och passa på att tanka och slå en 7. Italiensk kille och hans tjej. Han var så snacksam. Han ville verkligen berätta om allt. Väldigt trevlig var han. Kom ursprungligen från Litauen. Hans tjej, hon sa inte mycket. De första 20 minuterna sa hon inte 6:30. Men sen tidade hon upp. Ett rätt ungt par, 25-30-årsåldern. Hon var 25 och han var 30. Hon åkte i någon platåboots. Väldigt olämpliga. Men så var det. Också jättetrevligt. Han visade på kartan. Här måste du köra och här måste du köra. Så måste du köra här. Och sen bör du verkligen köra hit här. Och där är fint. Engelsmannen han tipsade mig förresten om västkusten sen. Upp när jag kommit till Landsänd. Jag kör upp där. Så jag funderar lite på om jag ska pipa upp ett Wales imorgon. Nu när jag ändå är igång. Inte alla som har varit i Wales med hojen. Och vi får se. Imorgon så ska jag verkligen köra småvägar och utforska de här. En liten hamn här nere. Flyger lite drönare och gör lite sådana roliga grejer. Får vi se. Det ska inte bli nästan 50 mil i alla fall. Nu taken är klar. Så. Då bör detta vara kokt färdigt nu. Perfekt. Vad heter det nu?
Podravka. Ja, oxsoppa med pasta. Perfekt. Och med sig så här på utflykten. Fråga kyparen om vad han hade. Han sa jag har en champinjonsoppa och så har jag en gulasch. Nej, så gulasch hade jag igår. Ja, så då har jag en oxsoppa med pasta eller en hönssoppa med pasta. Jag tyckte det oxsoppa lät lite lyxigare faktiskt. Men jag säger tack för idag och tack för att du hänger med. Och by the way, Rille heter jag. Och jag är jätteglad om du vill följa min kanal och kommentera. Kanske en liten like. Det är helt okej. Och det uppskattar jag jättemycket. Tills vi ses nästa gång. Ha det bra. Den långa omvägen hem.